Och då är det dags för Swebb-TV Spanarna, och vi brukar ibland kalla det här för vår tankesmedja. En av våra tankesmedjor egentligen. Jag heter Mikael Wilgert och jag sitter här tillsammans med Bo Hansson, välkommen. Tackar. Och Katarina Janouch, välkommen. Tack. Peter Abelin. Tack så mycket. Se er allihopa, och det ska bli spännande att höra vad ni har för kommentarer kring aktuella händelser och även spaningar. Och jag tänkte att vi börjar med den här väldigt sorgliga busstragedin i Stockholm. Och det har nu gått några dagar och redan samma kväll gick man ut och sa att det här är inte ett terrordåd. Man har sagt att det har inte skett med avsikt, och det har kommit olika uttalanden från polisen. Men vi har ännu inte fått någon riktig motivation till hur man har kommit fram till detta. Så jag tänkte höra vad säger ni? Ska vi avstå från att spekulera, om vi börjar med det, för det var ju det som Ulf Kristersson har sagt vid tidigare liknande händelser. Om jag får börja med ja eller nej, Bo, vad säger du? Ska vi avstå från att spekulera? Vi kan inte avstå från att spekulera. Därför att den information som ges eller inte ges kommer alltid leda till att folk bildar sig sin uppfattning. Men beroende på formuleringarna. Så du säger nej, Katarina? Jag säger också nej. Det ligger i mänsklighetens natur att vara nyfiken och fundersam över vad som sker. Och när locket läggs på så blir det ju ännu mer intressant på något sätt. För då undrar man varför är locket på. Så vi ska inte avstå, säger du. Peter, ska vi avstå från att spekulera? Nej, jag tycker inte heller vi ska avstå. Det finns en strategi för att få folk att låta bli att spekulera. Det är ju att säga som det är. Om polisen går ut med så mycket information som man kan lita på eller tycker sig kunna lita på, då blir det inte så mycket. Ja, så det är samstämmig åsikt. Vi ska inte avstå. Och nu ska vi kanske inte i det här programmet i första hand spekulera, men du vill säga någonting, Bo? När polisen ändå säger någonting, så deras största problem när de går ut och kommenterar, det är att de kommenterar utifrån en passiv och negativ betraktelsesynvinkel. De säger att det här är inte ett terrorattack. Vi ser inte att det finns liksom en planerad terroraktion bakom det hela. Och då går du utifrån en defensiv position och du försöker ta bort någonting som det inte är. Istället för att säga av det vi vet så är det en sån här olycka. Men vi vet inte ännu. Du ska alltså ta en mer, ska vi säga, framåtlutad inställning istället för en passiv och en defensiv position i ditt uttalande från polisen. Men problemet är ju att vi har ju ett så lågt förtroende för polis och myndigheter idag, därför att de har ju blivit påkomna med att vilseleda och sopa under mattan och mörka fakta. Och det har vi ju sett i hela Europa. Så fort det har varit ett terrordåd så har man hela tiden försökt att få det att verka som att det inte är det. Man skyddar ju vissa grupper som faktiskt är benägna att begå den här typen av dåd. Och vi har ju också fått en slags reflex nu, därför att när sådana här saker sker, folk kör in i julmarknader, folk kör på människor in i folksamlingar, det är knivar på tåg och bussar och offentliga platser och gallerior. Det har varit så mycket sånt, så vi har på något sätt man har ropat på vargen fast åt andra hållet, så att säga. Det blir ju på något sätt en logisk känsla av att säga, jaha, nu var det dags igen. Och om det då inte är det, så måste man vara väldigt tydlig och försöka förklara, göra människor trygga. För idag har ju spelplanen förändrats. Vi har ju sociala medier där människor faktiskt är fria att spekulera hur mycket som helst. Man hittar uppgifter om anhöriga till personer som kan föra tankarna till att, jaha, men vad är det för ideologi egentligen som finns i den här personens omgivning? Från vilket land kommer han? Var ju en viktig fråga. Vi har Flashback. Nu för tiden så är man på något sätt utlämnad åt Flashback och de här dårarna. Har ni varit inne på Flashback? Ja! Man går in på Flashback bara för att kanske få en kontraindikation eller vad är det som sägs och hur går pratet i de här folklagren. Och sen att polisen faktiskt har vilselett så pass mycket med K291 i åratal, där man har mörkat förövarnas identiteter och etniska
etniciteter, där man lämnar ut svenskar direkt med allt för att på något sätt påvisa att svenskar minsann begår brott och låtsas inte om att massa kriminalitet är invandrarrelaterad och ljuger för människor. Och allt det sammantaget ger ju... Och kod 291, det var någon kod som betecknade att det här var invandringsrelaterat. Eller alltså att man inte skulle rapportera... Man skulle inte tala om det kanske. Man skulle säga att det var ingen relevans för kriminaliteten att en invandrare var förövare. Därför att det spelade absolut ingen roll. Och nu visade det sig ju att det spelar visst roll, därför att våran kriminalitet har ju ökat med skyhöga procent på grund av massinvandringen. Och vad kan det vara då som polisen känner till som gör att de nu slår fast detta? Att det här är inte ett terrorbrott och det är inte avsiktligt. Jag tycker det kom ju så pass snabbt det här och säga att det var inte det här. Och man kan undra varför vill man gå ut med och säga att det inte var det innan man rimligen kan ha hunnit gå igenom det här fallet. Ja, varför vill man det då? Vad säger ni? För att man vill återigen precis det här som efter Drottninggatan, då skulle det vara handhjärtade demonstrationer och man vill inte skapa polarisering och man vill inte att människor ska tycka illa om somliga grupper och man vill liksom överbeskydda och fostra folket. Att så här ska ni tycka, ni ska älska det som skadar er. Ni ska acceptera det. Ja, men om det skulle vara så. Om det skulle visa sig att om de hade tagit fel, nu tror vi ju inte det. Vi tror ju inte heller kanske att det är ett terrorbrott. Men säg att det vore det. Skulle man kunna ha en sån här kärleksmanifestation i dagens läge? Eller har spelplanen förändrats så mycket att det inte skulle gå att samla 30-40 000 som visar handhjärtan på Sergels torg? Med tanke på att man samlar Palestina-demonstrationer varje vecka så visst kan man kunna göra det. Dumheten är bottenlös. Nej, jag tror inte det. Jag tror inte du får in. Jag tror inte du eller polisen eller någon får ihop 30 000 på Sergels torg efter den här olyckan. Inte efter den här olyckan. Nej, men är den tiden förbi? För att det här var ju någonting som gick som en löpeld. Det var Stockholm, det var Manchester, det var Paris. Det var kärleksmanifestationen var en del av terroraktionen. Tänk att det här är 8 år sedan, 8,5 år sedan vi hade Akilov på Drottninggatan. Och det som har hänt sedan dess, när vi tittar framförallt på sociala medier, det är så mycket mer utbrett. Det är så många mer kanaler och informationsmöjligheter idag än vad det var då. Och det betyder ju också att det ger mer utrymme till andra alternativa tankar än de som bara polisen skickar ut. Mer idag än vad det var 2017. Och vi ska kanske betona det att vi säger inte att det här är ett terrorbrott, för det är ingen här som har uttryckt det, ens tänkt tanken tror jag. Men vi tillåter oss att ändå diskutera vad är det som har hänt och hur har polisen kommit fram till det de har gjort. Finns det några mer tankar? Hur kan polisen säga detta så säkert? Jag tror många har någon känsla av att vi får inte riktigt den information vi behöver få för att kunna bedöma olika incidenter. Det är ju allt från Akilov och den här killen som sprängde sig längst norrut på Drottninggatan en gång för vad var det, 15 år sedan eller 10 år sedan. Örebro, vet vi vad som Estonia hände? är väl ett typexempel på att de har försökt att dölja med det. Och Stockholm, hur de har hållit på och mörkat de här förövarna som... Alltså vi har ju Köln i Tyskland, man har ju försökt i det sista dölja identiteten på utländska förövare. Man gör alltid det. Därför att man är så hysterisk i att människor inte ska få ha negativa åsikter om det som faktiskt inte fungerar. Och att man ska liksom skärpa sig. Vi ska inte ha den här typen av åsikter. Därför också nu har det skärpts till det. För att vi ser nu att folk talar mycket mer öppet och klarspråk om det här problemet. Det här som bara för några år sedan var om man sa att islam var ett problem. Nej, men då är man ju fruktansvärd och islamofob. Men nu är det mycket mer fritt fram. Nu säger människor det här är ett problem. Vi måste hantera det här problemet. Och det gör att de kanske är mer benägna också att ännu mer försöka dölja att det faktiskt är ett problem. Det var inte avsiktligt. Jag tänkte vi kunde bara titta på färdvägen. För det var någon som jag talade med som har kört buss och som sa det att
det finns en broms. Så när man öppnar dörren då slår det till en broms, och när man sen stänger dörren då skulle det kunna vara så att den där bromsen släpper. Och har man då gått bak i bussen med växeln i så skulle den kunna börja åka iväg. Men det motsägs lite av färdvägen, så vi kan se om ni får några hypoteser. Det var strax efter 3:00, mitt i fredagsrusningen, som dubbeldäckaren rammade in i en busskur vid Tekniska högskolan. Chauffören stannar först vid en hållplats här för att släppa av passagerare. Han kör sedan ett varv runt stationen. Tanken är att han ska stanna för att ta rast, men det är nu något går fel. I höjd med Engelbrektsskolan, som ligger på andra sidan gatan, kör bussen plötsligt upp på trottoaren och rakt in i den här busskuren. Bussen åker igenom de här träden och in i den här stolpen där den till slut stannar. Ja, så han åker först på den sidan och sen åker han runt och sen så kör han in i den här busskuren. Kan det här ha skett oavsiktligt, undrar man ju då naturligtvis. Vad skulle det kunna vara som polisen känner till? Alltså man pratade ju om sjukdomsfall på en gång, och det kan ju vara så. Vi pratade med en annan busschaufför som ringde till Ring, och han menar på att busschaufförer är så stressade och de har så dåliga arbetsvillkor, och att många hinner inte ens gå på toaletten, och att man är väldigt trött och att man är pressad och att det är otroligt tufft jobb. Och han menar på att han kanske, säg att han tuppade av en stund, eller att han tappade, att han fick någon slags blackout eller en liten ministroke eller vad det nu är för någonting. Alltså att han kan mycket väl ha fått, eller spekulation också varit så, han kanske satt och tittade i sin mobil och tappade koncentrationen, för det har man ju också sett vissa bussförare som sitter och kollar i sina mobiler. Och detta kan polisen ha sett på en övervakningskamera och nu dragit slutsatsen att det var inte avsiktligt. Han vårdades ju också på sjukhus över natten, vad jag förstår. Att han var i alla fall tagen till sjukhus. Och han är ju en äldre man, så att han är ju ingen ungdom. Ja, jag vet inte. Ja, men det kan vara något sånt som de... Men då borde de, tycker jag, gå ut och säga så här: det här är vad vi har fått fram och det här är vad vi tror och så här ser det ut. Och nu är man liksom på något sätt i fritt fall och kan spekulera hur mycket som helst. Och att det finns ju de som menar att det var en fredag eftermiddag. Ja. Det är i sammanhanget inte så och det är 10 år efter Bataclan och anhöriga har radikaliserats. Men det finns ju alltid en massa... Sen finns det ju en massa foliehattar som tycker att det här var en false flag, och det är alltid så här... Ja, men en massa spekulationer. Men om man får ta det så här, om man tittar på nätet, så om någon spekulerar så här, men det kanske var det. Då är det ju ofta många personer som säger, du får inte spekulera. Du får inte hålla på och säga så där. Vad är det? Men alltså det spekulera är naturligt. Det är ju som att lägga prognoser. Man kan ju inte bara säga att nej, vi vet inte, så vi ska inte lägga några prognoser. Du måste basera dina beslut på prognoser. Och sen kan de vara mer eller mindre tillförlitliga. Men kan man spekulera för mycket kanske? Det är klart att det drar iväg och men sen galet. Återigen, hur mycket sådana här incidenter hade vi på 50-60-talet? Det fanns bussar då också. Hur många körde in i julmarknader? Hur många knivade på tåg? Hur många sköt i köpcenter? Hur många skrek Allah Akbar? Vi hade inte överhuvudtaget den här typen av händel. Hur många bussar körde in i busskurer? Nej. Jag menar, sorry. Nej, men det är precis det som är fallet, därför att när du får höra att det här har inträffat, en buss har kört in i en busskur och kört ihjäl människor. Det första som de allra flesta tänker på, man relaterar det till de här andra eventen, islamister eller whatever, där det har funnits en avsikt i att köra in i människosamlingar på olika sätt och vis. Det är fullkomligt naturligt eftersom vi har varit med om det flertal gånger. Och då blir ju instinkten detsamma, så det är inte konstigt att det kan uppstå den här typen av spekulationer eller tankegångar. Exakt. Oavsiktligt egentligen, för det är inte medvetet, utan det är en reaktion på tidigare erfarenheter som man har varit med om, för att just det har inträffat så många gånger Precis, förut. vi lär oss. Och kom ihåg nu att vi dessutom har politiker som säger så här: vi måste lära oss att leva med det här, för det här kommer att hända. Det är så samhället ser ut nu. De har ju sagt det tydligt och klart att det här är vår nya verklighet. Det sa de ju efter Drottninggatan. Och då kanske vi förhåller oss till vår nya verklighet. Så tänker vi så här, men det här är den nya verkligheten som de talade om. Men vi har ju konstaterat att när det gällde Risbergska skolan
Är det någon förresten av er som känner att ni vet vad det var som hände där och varför det blev som det blev? Inte tydligt. Nej, inte tydligt. Och när det gäller Momika så grep man ju några personer som släpptes sen. Blev det någon? Sopades under mattan. Och vi har ju andra sådana här exempel där det liksom bara... Bagarmossen var väl också en sån där som blev en stor Vilks, ja. Jag måste bara säga, om Momika så släpptes de ju fria, även om det var väldigt tydligt, för det spelades ju in. Sen har ju någon av de här också lyckats ta sig utomlands. Så att den här personen verkar inte ens vara i Sverige längre, och det är ju också väldigt bekvämt. Så att frågan är, kan det finnas, är det bekvämt att bara låta det liksom rinna ut i sanden? Och att, alltså, det blir en strategi att bara inte prata om det. Tiga ihjäl helt enkelt. Till slut så händer kan det vara det? Är vi benägna att bara glömma bort det här? Normaliseras väldigt mycket. Strutsbeteende, stoppa huvudet i sanden. Ja, men det är klart att det är bekvämt, för då vill man ju undgå ansvarsfrågan. För vem har ansvar till syvende och sist för att det här ändå inträffar? För sånt här är inte meningen att det ska hända. I ett välfungerande samhälle, i vårt samhälle som vi haft det tidigare. Det är inte meningen att sånt här ska inträffa. Alltså finns det då att någonting har blivit fel, och alltså finns det då någon någonstans som har lite mer ansvar än andra för att det här har inträffat. Och det här börjar bli jobbigt när det börjar bli mer och mer, och då vill vi helst stoppa huvudet i sanden. Därför att någonstans så kan man ju på något sätt koppla ihop det här med det misslyckade massinvandringsexperimentet som har gett oss mångkriminalitet, klaner, hederskultur, hedersvåld, olika typer av bedrägerier, inte minst ekonomiskt, alltså hela värderingsfrågan, islamiseringen. Alltså det finns ju ansvariga personer som har skapat den här situationen i Sverige. Det gör att man vill låta det här bara rinna ut. Ja, då vill man bara låtsas som ingenting. Ja, och ansvaret hamnar ju då på, men det här vi har inte upprätthållit ordning och reda i samhället. Lag och ordning har inte funkat. Därför att det har glidit med gränsdragning och gränssättningen. Okej, och då börjar vi gärna snäva in var kommer ansvaret att ligga. Och till slut så hamnar man uppe på rikspolischefens bord. Ja, men det är så att det här med att ha massinvandring och multikultur, de har ju beställt det här och så har de fått det. Men det har ju stora nackdelar och det händer otäcka saker. Ja, men då vill man ju inte prata om det förstås. För då stör ju det den här bilden av att invandringen är bra. Precis, och sen så kostar ju massinvandringen en massa pengar också. Och det kanske också kan vara så här att men då försöker man skära i kostnaderna. Man kanske ser mellan fingrarna, vem anställer man? Det kanske inte är personer som alltid funkar. Man sänker krav samtidigt som man försöker bespara sig olika utgifter. Resultatet blir sämre kvalitet. Alltså det är ju många led. Kan det vara så att SL på något sätt är ansvariga för det här, och kollektivtrafiken är ju någonting vi håller heligt. De har kanske har fått jobba för länge utan rast. Ja, men så. Bromsarna fungerade inte eller gamla annat. Bussar, dåliga liksom. Då säger de ju att de har inte hittat några tekniska fel. Men skulle det kunna vara en förklaring som man vill inte lägga upp det första man gör? Man kan vara rädd att det kan gå att härleda dit, skulle man kunna säga. Nu var det ju ett privat bussföretag som är anlitat för att köra vissa sträckor. Ja, men exakt, och det kan vara i sig. Och då handlar det ju om upphandlings- och upphandlingsrutiner. Det handlar om vilka krav har SL ställt på de som ska sköta den här busstrafiken åt SL, både när det gäller arbetsmiljö, både när det gäller hur man ska köra, vilken standard det ska vara på de bussarna som finns och så vidare. Så att det finns ju en kravställan som då ska uppfyllas, men där det oftast fallerar, det är ju att man inte följer upp och kontrollerar hela vägen igenom. Det är det vanligaste problemet inom all offentlig upphandling. Uppföljning och tar konsekvenserna, se till att det blir konsekvenser när någon inte uppfyller de här kraven som ska. Men det är jobbigt då ju såklart. Ja, och särskilt om det skulle visa sig att han inte har busskörkort, då skulle det vara Men han har kört buss i många år enligt uppgifter och att det aldrig varit några problem och så. Nej.
Men vi och har vi har ingen ju anledning också... att tro att han inte har det naturligtvis. Men det var ändå som bara ett exempel. Men sen har vi också det här med sjukdomsfall. Nu ska jag vara riktigt konspiratorisk här. Det som har hänt också nu med i kölvattnet av covid-sprutor och annat, så är det ju många människor som har fått strokes och hjärtinfarkter plötsligt och som har dött suddenly and unexpectedly. Och det kan vara, det har varit piloter, det har varit förare, det har varit personer i olika typer av, och då säger man så här, men det ökar nu och unga människor drabbas och det är väldigt mycket sån här stroke, hjärtinfarkt. Vad är det som säger att inte det här kanske är relaterat sjukdomsfall? Det lär vi aldrig få veta, för det här är inte på deras agenda. Men säg att han skulle ha fått en sån här vaccinrelaterad mini-stroke av något slag. Va? Och den här typen av, det är ju en konsekvens av den här massvaccineringen, att många människor, även unga, har drabbats av hjärtstillestånd och dött, eller plötsliga, det här dog plötsligt mitt i livet. Under söndagen så kom det en artikel, eller en video, och jag kan nästan svära på att det var på SVT jag såg det, men jag kan inte hitta den nu idag när jag går in på SVT Play. Men det var den här busskuren som blev dumpad. Ja, just det. Och jag blev faktiskt lite förvånad att man visade upp den. Men jag hittade den nu på som man Expressen. kan se, omfattande skador på plexiglas, på trä, men också... Och här ligger i varje fall busskuren, och de har dumpat den på en parkeringsplats någonstans under en bro i norra Stockholm. Och den skulle ha transporterats till ett låst område, men så blev det inte. Frescati slängdes den vid, va? Vid E18 i Frescati. Naturhistoriska museet. Ja, exakt där. Men jag tycker mig förvånad över att de överhuvudtaget gjorde det, för att är inte det en brottsplats möjligen där den så att säga blir sönderkörd? Eller bevismaterial kanske. Eller något slag bevismaterial. Då ska man väl låta den ligga kvar där så pass länge så att man är klar med det. Men där får den iväg ganska snabbt. Men det här känns som en så här panikhandling, därför att man också är otroligt mån om att sopa undan spår från sånt som kan vara obehagligt. Till exempel när man sprängde på Lützengatan i Stockholm, då var det ju dagen efter så var allt undanstädat och det var lite grann så här, skingra er, här finns det ingenting att se. Och det här att det ligger en trasig busskur så där, jag menar, det blir ju en dålig stämning i stan. Hoppsan sa, här tappade vi kontrollen. Ja. Vi kanske får just till tåls och se om det kommer fram mer information. Vad var det egentligen som hände? Men vi undrar i varje fall. Det kom ett klipp här ifrån en socialdemokrat, Emilia Wikström, som jag skulle vilja be er kommentera. Och det är den här tvångsblandningen. Och hon försvarar den med näbbar och jag läser Socialdemokraternas program. Jag tycker inte vi pratar om tvångsblandning någonstans. Ja, vi vill bygga mer blandade bostadsområden. Det är helt korrekt. Men det är ju ingen människa som kommer tvingas bo där. Vill du flytta därifrån för att du får en ny granne så är du välkommen att göra det. Det är absolut inget tvång. Så att nej, vi vill bygga mer blandade bostadsområden där människor får mötas för att förbättra integrationen. Så enkelt är det. Alltså, vill de inte bo där så är de välkomna att flytta. Ja. Alltså det här är ju så förstockat korkat så man vet inte riktigt vad man ska svara på en sån här kommentar. Men för det första, tvångsblandningen är ju avskydd i befolkningen. Folk lägger ut jättemycket pengar och energi på att slippa sådana saker. Men sen är det så här, om man ska följa hennes logik, då kan vi flytta in i hennes vardagsrum och hennes sovrum, och passar inte det så kan hon flytta ut. Ja. Nej, men grejen är så här att folk flyttar faktiskt idag. Folk flyr redan tvångsblandningen. För tvångsblandningen är de facto redan genomförd på många ställen. Till exempel i Malmö, där Limhamn har blivit Rosengård by the Sea. Och där svenskarna flyr, de som kan. Men värdet på bostäder har ju också sjunkit och det är svårt att sälja till det pris man kanske har köpt. Därför att det har visat sig vara en dålig idé. Att Limhamn som var fint har nu blivit tvångsblandat. Var det där Tara Sale blev lärare? Eller? Nej, det var det inte i Limhamn just, men i Malmö. Nej, det var i Malmö. Men hon har ju fått sparken. Ja, hon har fått sparken. Vilket ETC tycker är fruktansvärt och har stuckit ut i hennes stora försvar. Därför att det är rasism.
ETC som får massvis av pengar från mediemyndigheten. Ja. Det kanske förklarar saker. Ja, men det finns massor med. Jag pratade med en man i Eskilstuna bland annat som menar på att han var den sista svensken kvar i ett tidigare vanligt svenskt område, för det var bara somalier som hade flyttat in, och han var gammal och han var glad att han snart skulle dö. Men han var sådär, men jag orkar inte flytta, men alla har ju flyttat. Svensken har ju flytt liksom från områdena. Så att det här som hon pratar om, det sker ju redan. Men frågan är vart man ska flytta om man vill bo i Sverige och inte vill ha tvångsblandningen, om allt ska tvångsblandas. Vart ska man flytta? Vart ska folk flytta? Ut på landet. Det är väl ut i naturen. Det var ju det här så kallade Ekerö-projektet som blev omtalat ett tag. Det visade sig att Ekerö var ganska gynnsamt. Det finns ju en del kommuner som har parerat situationen. Och man har pratat om det här med svenska zoner. Men om de här får bestämma nu så blir det ju inga svenska zoner. Men är inte det här dött? Vad skulle ni säga? De tar ju lite avstånd ifrån det här. Det här är ju lite förvånande att hon kommer upp och säger detta. Är inte det här ett dött projekt från Socialdemokraterna? Eller håller de bara masken till efter valet? De håller bara masken. Såklart att det här är deras hjärtefråga, och det kommer ju gynna alla utom svenska folket, och det kommer gynna deras valboskap. Och hon visar ju bara sitt rätta ansikte här i tron om att hon på något sätt försöker göra det hela lite bättre. Men jag tycker det här är så fascinerande, för det här är ju Socialdemokraterna skjuter sig i foten, och det här kommer de få höra hela vägen fram till den 13 september 2026. Det kommer inte gynna dem. Vissa kanske börjar inse det så smått, långt ifrån alla, men snart kommer de inse det här, och nu hur de ska blanda bort korten. Då måste de hitta på mycket värre saker som försöker få bort fokus från det här klavertrampet, för det här vinner de inte på. De ska tvångsblanda bort korten. Ja, exakt. De ska tvångsblanda bort kortet. Jag tycker en otäck underton är faktiskt att vänstern tror att de hela tiden ska styra folk. Hur de ska bo, vad de ska göra. Men det är så socialism fungerar. Ja, det är väl inget socialism. Nej, det är socialism. Nej, det är helt det är att ha medborgarna alltså. i ett fast grepp där du bestämmer allt, hur de ska tänka, vad de ska äta, vilka de ska leva med, vad de inte ska göra, hur de ska tänka, och då får man inte spekulera, för det är också socialistiskt att säga så här: nej, men ni får inte spekulera. Man får inte hata något som är ont, man får inte spekulera om något som har hänt, man ska vara tyst, foglig, skötsam och bara liksom göra det som staten predikar. God samhällsmedborgare. Och nu ren islamism, för eftersom Koranen och hela islam bygger på precis samma sak. Exakt, därför att det är en totalitär ideologi. Exakt. Punkt slut. Men då passar det kanske bra att titta lite grann på de här pro-Palestina demonstrationerna. För att här har ju faktiskt Stockholms innerstad drabbat, får man nästan säga. Många som bor där, de hade väl kanske aldrig trott att de skulle behöva möta detta varje lördag. Och det är institutionaliserat nu. Det blir som en sån här, det här är vad Stockholm är. Ja, just det. Och det stämmer bra det, för här var en utländsk publikation som noterade detta. Det är Forbes Breaking News. Och här är från Odenplan, och de håller på att ladda upp för demonstrationer med trummor. Och det här har ju lett till inställda busslinjer. Och då kom det en busschaufför också som blev väldigt inspirerad av detta också och stämde in. Busschauffören, han sitter där och viftar i takt med trummorna. Man får väl hoppas att han har koll på sin körning också, han inte åker in i någon busskur. Ja, och det här kan man ju då kontra med att Miljöpartiet i Stockholm vill måla nu övergångsställen i Pride-färger, och det ska vara mycket mer Pride och så. Och jag tycker att man kan börja på Odenplan. Är det för att få stopp på demonstrationerna? Ingen aning, men jag tycker att det är en bra plats att börja på. Kan de inte måla hela Odenplan i Pride, HBTQ och sen så bara så. Sen kan vi kolla på hur mycket säljer din våning för sen efter det. Men det här, kommer Stockholms invånare reagera på detta? Eller hur länge kommer det här pågå? Så länge som de söker tillstånd varje lördag och får tillstånd, så kommer det nog pågå så länge de
orkar, och de kommer nog orka länge. Men Stockholm har ju lagt sig platt därför att Stockholm styrs av rödgröna och vänstern och Miljöpartiet och de här som faktiskt är sympatisörer till den här rörelsen. Så det går ju helt i linje med vad stockholmarna för det första röstat för och för det andra vad de tycker. Så majoriteten verkar ju tycka detta och då får de ha det. Varsågoda. Man tycker att det finns någon sorts princip där man inte får störa verksamhet och vad vet jag, bussfärd eller bilfärder och det kan komma ambulanser, det kan ju vara olika saker, viktiga saker. Det finns redan ordningsregler som säger just det som du nu framför. Nämligen polisen har ett ansvar att hålla ordning och att det inte blir störningar som påverkar gatubilden eller som påverkar allmänheten. Den tillämpas så där ibland. Man kanske behöver ha en lite striktare tillämpning av den så att man får demonstrera men inte så att man stör och förstör. Det får inte vara sabotage liksom. Men hur mycket ska utlänningar få demonstrera? Det är inte bara utlänningar här. Men om vi bara tar som ett exempel. Om ryssar kom hit och demonstrerade för sin sak eller något annat land som skulle demonstrera invånare. Hur vet du att det inte redan sker? Ja, det här är ju intressen från... Grejen är att du söker ett demonstrationstillstånd och sen kan du demonstrera även om du inte har ett demonstrationstillstånd eftersom det har man rätt till att göra. Men säg att du söker ett demonstrationstillstånd. Så länge det är en svensk medborgare som söker demonstrationstillståndet så kan alla andra vara utländska och vara med i tåget. Eller en blandning. För hur ska du kontrollera detta? Ja, men då måste du göra en polisvisitation med många hundra människor som är lite gapiga och aggressiva. Går aldrig igenom. Så det där liksom är praktiskt problem. Men kriget är ju dessutom slut nu då. Det är ju vapenvila och det här är ju deras hobby och jag kan väl tycka att den här ockupationshobbyn som de ägnar sig åt, den borde ju inte tolereras för den här staden är till för alla och vi har ju något som heter religionsfrihet och då ska vi slippa dem också. Jag tror problemet är här att det finns inga satta gränser för hur långt saker och ting tillåts att gå utifrån framförallt polisen och ordningsreglementets synvinkel. Man väljer att vara schysst och undanfallande och man har fortsatt att göra detta. Vem säger att man måste godkänna demonstrationstillstånd som är varenda jäkla lördag 2:00 från Odenplan hela vägen genom Sveavägen hela vägen ner? Varför måste du göra det? Jo, men alla har rätt att söka demonstrationstillstånd och alla ska få rätt att demonstrera. Ja, men som polismyndighet kan du säga att nej, det här stör för mycket. Möjligtvis kan ni få göra en gång i månaden om det finns tid och utrymme. Vad är det de vill egentligen? Om man får men de vill ingenting. De vill undgå ansvar. De vill jävlas med oss andra. Nu har ju Trumps fredsförslag har ju blivit godkänt i FN till och med. Vad är det som är nästa steg i detta? Man tänker bara för att avsluta med demonstrationerna. Det här det är en speciell fråga också, den bemärkelsen att de här demonstrationerna ser likadana ut i olika städer i världen. Det måste vara någon som finansierar det här. Det är liksom inte någon spontan lokal demonstration. Det finansieras ju från främmande makt och tydligen från Iran. Väldigt många utlänningar och pengarna kommer ju någonstans ifrån. Va? Ja, men det talar ju för att vi borde utnyttja vår möjlighet att enligt riksdagen enligt vår grundlag säga nej till utländska demonstrationer. Men vem är det som ska säga nejet? Ja, det måste ju vara vår riksdag. Ja, men vad händer då? Ja. Hur stoppar du då? Hur stoppar Ja, och det är det här som visar kan man inte bara säga nej? Det går inte det. Men det här visar tandlösheten. Det här visar tandlösheten. De är ju rädda för det här. De är ju rädda för islam. De vågar ju inte konfrontera islam för de vet ju att islam är ett dominansbeteende och att det här är de vet att deras våldsmonopol inte räcker. Det här. Exakt, och det är därför de backar undan för de vill undvika våldsamheten. Men grejen är så att du kommer bara backa mer och mer och mer. Ja. Och du kommer aldrig då sätta en gräns förrän det är för sent. Så man kan inte vara snäll och bli av med det här problemet. De är rädda, de har sett vad som hände i Norrköping med korankravallerna bland annat. De är jätterädda för en så kallad eskalering. Vi får inte eskalera, det är deras lingo. Och samtidigt så är det precis det de släpper fram. Och det är det som sker. Det här är ju en eskalering att stoppa busstrafiken. Det är väl en eskalering. Ja, vad blir nästa steg då? Eskaleringen? Nej, men det här är som vilket litet barn som helst som vill testa var finns gränsen. Ska man stoppa tågen kanske?
demonstrationstågen. De kan väl stoppa allt och spärra av hela Stockholms innerstad och låta bara de här härja, så blir det utegångsförbud och sen så måste alla ta på sig burka. Swebb TV har ju inget stöd från mediemyndigheten och de säger ju att Swebb TV har ingen nyhetsverksamhet. Vi tycker ju att vi har det trots allt. Många av våra lyssnare tycker nog också att vi har ett ganska bra nyhetsvärde. Du bidrar bäst genom att bli premiummedlem. Eller swisha till 123 535 8692 eller donera med kontokort på vår hemsida. Stöd din mentala skärpa, fokus och nervsystem. Järnpaketet innehåller D-vitamin, nattokinas, taurin, omega-3, B-komplex, Q10 och magnesium. För dig som vill ge hjärnan de bästa förutsättningarna. Ett komplett paket för kognitiv energi. Finns att beställa på butik.swebtv.se. Vi ska gå över på våra spaningar, men innan vi gör det, jag skulle vilja höra era tankar kring Tand Ringqvist som är den nya centerledaren och hennes utspel här nu. Dels att vi bör ansluta oss till euron och Centerpartiet säger nu att de ska fånga upp vilsna borgerliga väljare. Och de har den röda linjen både mot Sverigedemokraterna och mot vänstern som jag förstår det. Kommer den här strategin att fungera? Är det någon som tror att det här är... Kan vi säga att första steget, varför tar man nu in euron? Jo, man vill försöka plocka över från Liberalerna, de som nu fortfarande är kvar och inte redan har lämnat. Ja, de sista Liberalerna vill man plocka upp i sitt för att alla är mer eller mindre inne på att Liberalerna finns inte kvar efter nästa val. Till och med Liberalerna själva. Då fångar de in några liberaler och sen de vilsna borgerliga väljarna, var ska de ta dem ifrån? Liberalerna. Ja, Liberalerna. Folkpartiet, precis, Liberalerna och kanske KD. Och de hoppas ju också att SD på något sätt ska gå över till dem. Men jag tror att tant Ringqvist vill regera tillsammans med Magda. Det är det. Hon vill närma sig sossarna. Hon vill vara sosse. Råsosse. Men det är ju så klurigt med Centerpartiet för att de ska gå för att vara ett borgerligt parti. En gång var det bondeparti, skogsparti. Nu är det någon sorts Stureplanscenter. Och det har ju inget gemensamt med det här borgerliga partiet som en gång fanns. Och sen så sorterar de ju nästan alltid in det på vänstersidan. Så när de går ut och säger att hon är borgerlig, då vet inte jag vad hon menar. Alltså. De har viss borgerlig ekonomisk politik. Men de är inte kommunister för all del, men det är liksom... Men det är hänvisning till att de har vissa inslag utav borgerlig ekonomisk politik. Men det är egentligen det enda riktigt borgerliga de har längre nu sedan de har blivit Stureplansvänster. Så är det ju lite där med pedofiler och islamister. Det är väl det parti som samlar ihop de här. Och det är väl en del förklaring till att det inte har gått särskilt bra för dem. Det är de vilsna borgarnas pedofiler som samlas ihop i Centern. Och euroförespråkare. Ja, euroförespråkare. Och islamister. Ja, och pedofiler. Och islamister. Men nu, vi får lämna detta som var våra diskussionsfrågor. Och då tänkte jag faktiskt att vi kunde gå in på våra spaningar. Och Bo Hansson, du har tittat närmare på detta med, för vi var inne på euron och EU och du säger det att EU kortsluter de svenska politikerna och du har ett exempel på det, hur en svensk myndighet arbetar direkt utifrån ett EU-direktiv det är ju och fattar beslut som är ganska djupgående. Ja, så är det ju. Det är ju med hjälp av ett EU-direktiv som Skatteverket har utrymme att tolka momssättning på svenska varor och tjänster. Och nu för en månad sedan så gjorde ju Skatteverket ett utspel där man sa att parkeringsplatser ska beläggas med 25% moms. Och alla parkeringsplatser som inte redan är direkt inkluderade i ett hyreskontrakt eller direkt i ett kontrakt för en bostadsrätt eller ingår som en icke separerbar del i ett boende. Så det här betyder ju att alla parkeringsplatser som har med boendeparkering att göra inne i Stockholm och större städer, alla parkeringsplatser överhuvudtaget som tar avgifter och all parkering som är kopplad till hyresrätt eller som har en koppling till boende i flerfamiljshus eller bostadsrätter där det är ett separat avtal man skriver för parkeringsplatsen eller garaget, ska då få en 25% i moms
prishöjning. Bara för att Skatteverket har gjort detta och då med utrymme från EU. Och vad jag vänder mig emot är ju att ska en myndighet utöva den här typen av ganska kraftigt påverkande beslut utan politiken är inne och tar det här beslutet. För det är så som processen sker just nu. Alltså Skatteverket bestämmer att det ska införas 25% moms på parkeringsplatserna. Nu har ju dock politiken sent och tidigt vaknat. Kan de stoppa det här? Har de rätt att stoppa det? Det är klart de kan stoppa det, men det är ju det som man nu, Svantesson, finansministern, har gått ut och sagt att vi måste utreda det här. Och den utredningen, i samband med detta så har ju då Skatteverket sagt att men vi får nog skjuta på det, att det ska inte införas den 1 april 2026. Utan vi skjuter fram det till den 1 oktober 2026. Det är ju precis efter valet. Ja, det finns en poäng i det också. Men min poäng här är ju att det här, en sådan momsinförsel på någonting som tidigare inte hade moms, måste vara ett svenskt politiskt beslut. Det ska inte vara att en myndighet med stöd av EU ska få gå in och fatta sådana beslut. Och det är alltså för lite politikerstyre, för mycket tjänstemannastyre och myndighetsstyre. Och det är det jag vänder mig emot. Och det här är ett väldigt tydligt exempel som kommer ha konsekvenser, för att 25% fördyring av all parkering nästan. Ja, vad säger det innebär ju ökad inflation och ökade kostnader och har en påverkan på samhället i förlängningen. Vad säger ni här? När vi gick med i EU så var det ju många som trodde att svenska lagar står över EUs lagar, men det vet vi väl idag att det gör de inte, utan det är EUs regler som gäller. Men vad säger ni om detta? Det finns så många olika komponenter. Jag tycker en sak är ju att det ligger i linje med en massa skumma höjningar på priser och avgifter och sånt som sammantaget egentligen är en sorts skattehöjning bara. Alltså det är mer pengar från individer till staten på ett eller annat sätt med en eller annan förevändning. Sen tycker jag det finns andra beslut som man har sett där man inte riktigt vet var de är tagna eller hur de har kommit till stånd, och de är inte politikerövervakade vad jag kan förstå. Det här som jag pratade om förut med att man plötsligt över natt sänkte alla hastigheter på vägarna med 10 km i timmen. Ja, då får man ju känslan att vi vet att det fanns en kvinnlig generaldirektör för Trafikverket som ville montera in grejer i bilarna som gjorde att man inte skulle kunna köra fortare än vad det står på skylten. Vad är det här för någonting? Inga folkomröstningar, ingen information. Och inget politikerbeslut, utan det var ju Transportstyrelsen som fattade beslutet. Alltså så, skulle de kunna göra det? Det är ju en kupp alltså. Ja, det kan de göra. Det skulle de kunna göra då. Och vi ser ju redan idag hur lastbilarna ligger och försöker köra om varandra och kan ju ta flera minuter. För en går 1 kilometer fortare än den andra med de här fartbegränsningarna. Det är inte så kul man kommer från andra hållet. Men är det här en trend? Skulle ni säga det? Ja, det har ju pågått, i praktiken har det pågått en längre tid, dock inte lika tydligt och uppenbart skulle jag säga. Men det här är ju någonting som är pågående, och generellt så är ju problemet att vi har för lite politikerstyre, vi har för mycket tjänstemannastyre. Och att tjänstemannastyret har ju utvecklats bland annat för att man inte tillämpar tjänstemannaansvaret. Då finns det liksom en möjlighet att kunna vara aktiv på den sidan sedan ett antal årtionden tillbaka. Om man vill och är lagd åt det hållet. Men i grund och botten menar jag att det här är ett slags, en slags ansvarsbefrielse från politiker. Därför om du som politiker, du har makten, du sitter i riksdagen, du sitter i regeringen, du är vald för att du som politiker ska vara med och styra landet, fatta beslut om lagar och så vidare, genomföra detta. Och ändå så blir det så att det fattas sådana här beslut som inte politiker har fattat. Men om en myndighet om det ska stoppas nu då från politikerna, måste de stifta en lag eller kan de reglera detta på något annat sätt? Alltså, som vårt system fungerar så ska tjänstemän vara lojala mot den valda politikerna eller valda regeringen. Och det får inte bli som på UD där de bara säger vi vägrar. Liksom. Då är vi ju arbetsvägran. Men är det inte ministerstyre om man går in och säger men ni får inte fatta det här beslutet? Men vad har vi en minister för om inte minister ska fatta beslut?
Ska de sitta där bara sitta som om det vore Muppet Show? De sitter där som dockor och tycker att livet är kul, men inte tar ett ansvar, inte går ut och pekar med hela handen. Det här har vi kommit fram till, så här borde det vara och därför ska vi genomföra det. Men om de hänvisar till EU och säger att EU har det här i sina direktiv, vi tänker inte bry oss om vad ni säger från politiken om ni inte stiftar en lag som säger att vi måste göra på något annat sätt. Men då är det som ska komma upp till ytan. Och då är det som människor och hela svenska befolkningen ska ta ställning till. Vara informerade om och ta ställning till. Tycker man att det är bra att besluten om våra angelägenheter i Sverige, lagar, regler, förhållanden, ska fattas i Bryssel? Att de i Bryssel bättre förstår vad vi i Sverige behöver. Men så är det ju redan. Ja, men det är ju så. Men det är bara det att det kommer upp mer och mer till ytan. Och det är det som jag tror är nödvändigt för att förstå varför funkar inte saker och ting i Sverige egentligen? Jo, men därför att beslut fattas långt ifrån som inte förstår riktigt vad blir konsekvenserna på det lokala. Men det tydliga, nu ska jag säga så här, det tydliga i det här är att svenska politiker inte bryr sig om Sveriges bästa. Det är det här som är hela pudelns kärna. Svenska politiker skiter fullständigt i Sverige. De slösar våra pengar till massa länder, projekt, allt möjligt. Fan och hans moster. Och då kan vi titta på Orbán i Ungern som säger nej till EUs till exempel migrationsdirektiv och säger nej, vi kommer inte gå med på detta för det gynnar inte vårt land. Och det här måste ju länderna som bryr sig om sina egna befolkningar, sina egna länder, börja göra. Men Sverige som en kuvad, undergiven kuck, ursäkta mig, som kryper runt och gör precis det som Ursula von der Leyen och gänget i Bryssel predikar. Och till och med så här, de är måna om att vara till lags och inte hata och hota. Men jag tycker också man får känslan att politikernas lojalitet den är någon annanstans. Ja, men precis så. Jag skulle säga det är faktiskt inte, det är inte så illa, det är värre. På det viset att min erfarenhet av väldigt många politiker inom riksdagen tyvärr är sådan att men de förstår inte riktigt sammanhanget. De förstår inte riktigt det här med konsekvensanalys. Vad händer om det här tillåts ske och vad blir nästa steg och vad blir ytterligare ett steg? Vad leder det här till för ringar på vattnet konsekvenser? Utan man är så mycket inne i här och nu. Ja, men här gör vi en bra grej. Det här känns rätt och riktigt. Och då gör vi det. Och sen blir det problem. Ja, men då får vi se sen vad det blir för problem och sen får vi agera. Det är ju ingen bra grej, det är det som är problemet. Men så, jag känner också så här, de är så inkompetenta och korkade, precis som Allard säger. Det är sådana dumhuvuden som sitter och bestämmer över oss i Sverige som har mörkrädd. Det finns ett fenomen där politiker ägnar väldigt mycket tid åt liksom relativt enkla saker som att min lampa blinkar på gatan. Men när det kommer till beslut om kärnkraftsutbyggnaden, då är det ingen som har en aning om någonting. Nej, men det här är ju en ansvarsfråga. Det här är ju, ansvar kan du ta för någonting som du känner och du vet att du har lite koll på. Då kan du ta ansvar. När du känner att du inte riktigt har koll på grejer och så vidare, då vill du inte ta något ansvar. Då vill du bara helst ta tag i någonting liksom som du kan ta ansvar för, nämligen byta en lampa. Eller? Nu måste jag ta ansvar för tiden här. Ja, det måste du. Just det, vi har en tid att passa. Du har en tid att passa när du ska iväg härifrån. Jag ska se till att vi inte missar den. Men Katarina, du har funderat kring det här med SVT-cheferna som har suttit och vad ska man säga, de har fulklippt, de har förvanskat, de har fulvinklat och trots att de har hållit på med det och vilselett oss så sitter de kvar med höga löner. Berätta. Ja, jag tycker att vi har ett public service som är dysfunktionellt och där det blir mer och mer tydligt och det kommer fram mer och mer och det här senaste med hur de har fulklippt Trumps tal är ju en sån typisk skandal som de inte borde få komma undan med. Men istället så sitter de ju arroganta. Vi har Karin Ekman, vi har Ann Lagerkrans, vi har även Silla Bänkö faktiskt. Hon är ju också misskött sig som 17. Vi har Claes Wolf Watz på Ekot. Ekot har utrett sig själv det här för några år sedan när de hade en journalist som var i samröre med en islamist. Men då utredde Ekot sig självt och kom fram till att Ekot inte hade gjort något fel. Och den här Claes Wolf Watz kommer undan med precis allting.
Han är någon slags kjolgubbe som en av de här damerna. För det är ju en kvinnomaffia som sitter där, precis som så många andra. Vi har Marie Heidenborg då, som var JK som gav 840 000 till en tortyrvåldtäktsman. Jag drar bara den också. Hon har blivit president i Svea hovrätt. Belönad med en jättefin position och efter att ha slösat hundratals miljoner av våra skattepengar till diverse kriminella som olika skadestånd där någon råkat haft en dag i häkte för mycket och då direkt bam, värsta skadeståndet. Och vi har... Det här är klassiskt för Sverige. Ingen behöver ta ansvar. Man sitter kvar. Man är dessutom arrogant. De här SVT-cheferna och Sveriges Radio-cheferna, de är superarroganta. De får ju jättehöga löner. Ann Lagercrantz skickar sin man på betald semester av oss tittare. Och hela public service sitter på något sätt i orubbat bo vad det gäller sig själva och vad de har för syn på sig själva, sin viktighet, sin relevans. Fast folk är missnöjda, de sköter inte sitt uppdrag. Men jag vill dra det ett steg längre. Min spaning är att det här skickar signaler till dem som de hävdar i samhället är i någon slags problemutsatthet. Barn, ungdomar som begår brott, som även vuxna faktiskt, som lever ut alltså oärliga liv. Då kan de ju tänka så här, ja, men om ingen i samhället föregår med gott exempel, om de här personerna kan vilseleda, ljuga, fara med osanning, bluffa, de är rena bedragare, även om det är ett informationskrig. Varför ska då vi vara skötsamma? Varför ställer de högre krav på oss när de kommer undan med allt det här? Signalen man skickar ut att i Sverige så är det kriminalitet som belönas och det är det som är bra. Du kan ljuga hur mycket som helst. Sanningen är farlig, den är dålig. JK Marie Heidenborg betalar till tortyrvåldtäktsmän. I Sverige är det bra att begå brott, för här blir du belönad. Ju grövre brott, desto mer kan du bli belönad. Och att tala sanning är farligt, för då blir du cancelled och deplattformerad och av samma SVT och public service som jagar kritiker och kallar dem för allehanda saker, fast de själva är de värsta skurkarna. Så att det är så dysfunktionellt från högsta toppen ända tills liksom, alltså hela vägen. Pantarej, allt flyter. Allt flyter, skiten och de sitter kvar med höga löner också. De sitter kvar och är arroganta. Alltså det finns ingen ödmjukhet i det här. Det finns ingen självinsikt. Om ansvar också. Det känns ju speciellt obehagligt när det är journalister som sysslar med nyheter och medier och jurister som beter sig så. Jurister och journalister, och då vill jag också till detta lägga att nu går vi då in i det här valåret 2026. Och de har redan börjat med sitt kampanjande. Hela public service är ett enda stort politiskt parti som håller på kampanjer för sina egna politiska skyddslingar. Så som Magdalena Andersson, Miljöpartiet. Varför håller de på att älta olika så här miljöpartifrågor vecka ut och vecka in? Ja, men som den här konferensen nu då. Det är många som inte deltar. Ja, det är många som inte deltar på den överhuvudtaget, som tycker att det är ren trams. Men när du ändå nämner den, om jag får lägga in den snuddar vid den spaningen då. Det var en tittare som påminde oss om att DN har lagt in en artikel. Man ska straffa klimatförnekarna. Ja. Med böter eller fängelse, säger man i en insändare. Det är i och för sig en 86-åring som har skrivit det här. Så det är inte DNs egna journalister. Men de har ju beslutat att föra in detta. De tycker böter eller fängelse är en bra påföljd. Ja, men det här är right up their alley. De tycker ju så här. De och deras bästisar i public service, de tycker ju att det är det här så. Det här är ju socialismen också i Sverige, den här åsiktssocialismen. Att man ska inte få vara klimatförnekare, vilket är det sjukaste ordet. Vadå klimatförnekare? Det är väl ingen som har förnekat att det finns ett klimat. Och nu är ju Trump sätter käppar i hjulet för hela den här rörelsen. Ja, men precis, det är underbart. Det här öppnar ju inte för den möjligheten att de kan ha fel. Nej. Vad händer om de har fel? Om de sen säger att Trump kanske har rätt nu då? Ja, men precis att det blir en diskussion. Men det ska man får inte få diskutera det heller. Man får inte spekulera. Vad ska hända sen då när man har satt de här i fängelse och så visar det sig att det är ingen som tror på klimatkris längre? Vad ska de göra? Ska de be om ursäkt då? Eller då får man 800 000 kanske? Men vad säger ni, om ni kommenterar just de här SVT-cheferna
som ju har vilselett så grovt nu i fråga om Trump och även i fråga om vår egen kanal och även andra saker. Vad borde ske med dem och vem borde göra detta? Ja, det vet vi ju. Nej, men problemet är ju att vi har ju inga fristående haverikommissioner. Det borde vara en haverikommission som utreder hela public service, och då kan man ju faktiskt visa. Vi hade ju det här AI-genererade där man visar vilken slagsida det är åt vänster på public service. Ja. Och att de ska fostra folket. Det är ju en socialistisk kanal som ska fostra folket att tycka rätt och tala om för oss hur vi ska tänka och tycka. Men det här är ju politiskt egentligen. Det är en politisk styrning. Uppenbarligen är det inget eller frånvaron av en politisk styrning, eftersom man låter det ändå fortsätta. Och sen så lite besparingsåtgärder ungefär vad man vågar ta tag i, men ingenting annat. Det är ju symboliskt. Fast de borgerliga har ju inte alls gjort någonting åt det. Nej, SD och Tidöregeringen har slagit, tvärtom har de anslagit att det här ska fortsätta, den här finansieringen av public service. Ingen har sagt nej till det. Även SD har gått med på det. Man undrar lite, om man är vd för ett stort industriföretag kan jag någonstans förstå att man kan ha 300 000 i månaden. Men om man är vd för ett mediebolag som försörjs av skattebetalare och som kallar sig för public service, men hon har ju mer lön än statsministern. Som fulvinklar och fulklipper. Men inte av andra halvan av befolkningen. Det är ju helt befängt. Alltså. Ja, vi lämnar det och då går vi vidare till dig, Peter, som jag har en spaning kring att steg för steg minskar vårt livsutrymme. Det här låter allvarligt. Ja. Och det handlar delvis om terrorhot och våldsamma extremister, men det kan det också handla om det här medieutrymmet som vi pratar om. Ja. Berätta, vad är det du tänker? Nej, jag börjar spekulera i det. Vad har vi egentligen, vad har hänt oss så att säga? Hur har vi ändrat våra liv som konsekvens av massinvandring och det som har följt med massinvandringen? Och det som jag tittade på först här var en del artiklar i tysk press då, där man säger att nej, vi ska inte ha julmarknader längre i vår stad för vi har inte råd med säkerheten kring julmarknaderna. Som man kanske minns så finns det ju flera städer som har drabbats av allvarliga terrordåd med alltså mord och skador på ett antal personer. I Berlin till exempel och i Magdeburg och i Strasbourg och i flera städer. Och då är ju frågan då att de här säger att våra samlade intäkter från den här julmarknaden, de täcker inte ens en gång säkerheten. Och chansa kan man ju inte göra längre. För att har man ingen säkerhet, då kan man ju ge sig den på att det kommer att hända en gång till. Va? Och då säger man så, men vad gör vi då? Då har vi alltså ändrat på vårt sätt att leva. Vi har dragit oss tillbaka liksom. Vi har anpassat oss till det här. När det är en grupp, så det är ju muslimer som ger sig på kristna, det går inte att komma ifrån. Och då har alltså de haft möjlighet att ändra på våra traditioner och vårt levnadssätt. Det är rätt allvarligt alltså. Och och det här kan man, det är alltså vårt jag slog upp det livsrum. Ja, omedelbart så kommer Google och de här andra ChatGPT och så, men det är Lebensraum, jag får vara lite försiktig med de här orden. Eftersom man använder det som förevändning för nazisterna att angripa Sovjet. Då. Men vart är det här på väg då? Är det här liksom, det är ju följden av många decenniers utveckling. Ja. Vad kommer det här bli ännu värre eller vad kommer hända? Eller kommer man börjar protestera mot detta krympande? Ja, alltså det finns ju vissa protester som inte hade förut. Man har röstat på andra partier till exempel. Och jag tror att exakt där kommer det bli så att man reagerar mer på det. Det värsta är ju det att det här är inte det enda som händer, utan det finns olika typer av inskränkningar i vårt livsutrymme om man säger så. Jättehöga skatter gör ju att man inte kan styra sig själv till exempel. Sjukvården funkar inte därför att den är inte dimensionerad för hundratusentals extra personer, invandrare. I skolan finns ju gäng som ger sig på eleverna och till exempel då svenska elever och de vill inte gå till skolan och man har lustig undervisning som gör att det är jättestor efterfrågan på privatskolor för att man har liksom sin inskränkning men sen har vi ju då att vad reagerar man på? Jo, man drar sig tillbaka, man försöker söka sig till egna områden men man emigrerar.
Alltså utvandringen från Sverige till exempel till USA och Spanien har ökat. Vad säger ni? Kommer det ske ett uppvaknande kring detta? Men det pågår ju, men man går ju i en inre exil som jag pratade om förra veckan. Och sen så är det ju så här att jag tycker de här Palestina-demonstrationerna, där kan du snacka om att vi tvingas ändra. Ja. Där har vi vårt livsrum inskränkt. Men kan det snabba på uppvaknandet å andra sidan? Det snabbar på det är en irritation, gör det ju. För folk börjar ju känna sig, nej men hallå där, vad är detta? Det här är inte okej. Det ser ju inte naturligt ut heller, det ser ju så organiserat ut på något sätt. Ja. Men det är ju helt klart att vi har ju flyttat på oss igen då för att de ska kunna... Jo, men det är ju anpassning hela tiden. Det ska inte vara Lucia-tåg och julmusten ska heta vintermust och sen så är det, det ska inte vara svenska flaggan och det ska inte sjungas någon nationalsång på skolavslutningen och det ska inte vara i kyrkan för det kan kränka någon. Svensken backar ju hela tiden. Och det ska vara hucklen i olika kommunala foldrar därför att det här är så. Barn på förskola går omkring i slöjor. Och man vågar inte kritisera, man vågar inte undervisa till exempel vissa historiska fakta i skolan därför att då kan någon grupp bli kränkt som inte tycker att det där är sant och relevant. Men den övergripande trenden, och det är ju den vi har sett under ett antal år nu, det är ju att när inte staten eller offentliga kan upprätthålla det vi förväntar oss, den ordning och den struktur och den inneboende trygghet som vi har haft tidigare. Det är ju den offentliga sektorn som har stått för tryggheten och vi har kunnat förvänta oss att... Det kontraktet är ju brutet. Det kontraktet är brutet. Folk vågar inte gå ut på kvällarna. Det är ju inskränkt. Det som händer då, det är ju att plötsligt blir det ett mellanrum där vi befinner oss nu, där ingen vet vad som gäller. Allting bara flyter. Det blir både det ena och det andra och det är kaotiskt. Och sen blir det ju nästa, som du är inne på, en del redan gör. Man emigrerar, man flyttar sig, man löser problemet som det brutna samhällskontraktet har inneburit. Man löser det på eget sätt. Om det sen blir att det blir gated communities där man flyttar ihop och skyddar sig själva, eller det blir andra åtgärder, man beväpnar sig, alla går ut med sån här försvarsspray när man är ute på stan nu för tiden, behövde vi inte ha för 25-30 år sedan. Liksom allting sånt här. Man måste skydda sig själv, man måste lösa det här problemet själv. Och då kommer ju den påföljande frågan blir, men varför betalar vi så mycket skatt när vi inte får någonting tillbaka? Alltså borde vi inte betala så här mycket skatt. Alltså borde inte staten och den offentliga sektorn låtsas att de skyddar eller tillhandahåller de tjänster som vi har lutat oss tillbaka mot tidigare. Ja, gud ja. Men som den offentliga sektorn inte längre kan leverera. Varför ska vi betala för det? Men samhällskontraktet är ju brutet. Samhällskontraktet är ju brutet sedan länge. Ja, men vi har inte kommit till nästa stadien. Vi är på väg. För inte så många år sedan så var ju det här nästan tabu att tala om. Men idag är det inte det riktigt, även om många känner säkert så. Det är som där, du ska inte spekulera, du ska inte säga du ska inte ifrågasätta detta heller. Men jag skulle nog säga att många börjar göra det. Vilket kommer vinna av de här två skenorna, uppvaknandet eller den här nedåtgående rörelsen? Uppvaknandet kommer vinna, men det är bara en tidsfråga. Och det kan vara en ganska lång tidsfråga. Retorik före politik, och när man börjar prata om det och börjar bli mer och mer bekväm med att kritisera, så är ju det ett steg framåt. Men det går väldigt långsamt i Sverige. Och under tiden så hinner mycket mer raseras, och det blir svårare och svårare att bygga upp det. Så det är jämnt lopp. Vi har massa krafter, som vi har pratat förut med gruset i maskineriet. Vi har massa krafter som motarbetar tillfrisknandet. Och bland annat tv-cheferna då och public service. För de håller ett järnhårt grepp, och det är många i befolkningen som fortfarande har tillit till de här mediekanalerna. Det är därför deras falsarier är så pass farliga och skadliga för Sverige. Och sen har du några som en del i offentlig sektorn som inte avsiktligt motarbetar, men att effekten blir ändå åt samma håll. Som vi pratar om det här med polisens inte fullt upprätthållande av lag och ordning på gatorna i samband med demonstrationer och mycket annat. Att man inte sätter gränsen, tar tag i det här. Då släpper man ju, då låter man ju de här krafterna få fortsätta att gro, utvecklas och växa.
Oavsiktligt tror jag att det är oavsiktligt för man inte förstår det hela. Vore avsiktligt så vore det klart mycket värre. Nu har vi val snart. Det är mindre än ett år. Kommer de här frågorna att komma upp och stå högt upp på agendan? Yes. Kommer vi se en förändring? Många hoppades ju på alternativet, men det har ju inte lett till så mycket. Kommer vi få se en riktig förändring efter nästa val? Tveksamt faktiskt, därför att processerna är så pass tröga i Sverige och svenska folket är så pass konflikträdd faktiskt. Ja, det finns bättre möjligheter valet 2026 än valet 2022 i alla fall, så vi får se. Jag tycker det finns totalitära inslag i det som man propagerar för faktiskt från Socialdemokraterna. Det här tvångsblandning och så här, överhuvudtaget komma på så dumma saker. Alltså, jag menar, om man verkligen lyckas driva detta och elektroniska ID-kort och så vidare, om man inte försvarar sig mot det här, vad händer då alltså? Men risken finns ju att vi har ju V som ska vara med och nu har de ju ställt krav att om de ska stötta Magdalena Andersson så ska de ha ministerposter. Nooshi Dadgostar. Så att, nej, men det... vi får se. Vi har lite att se fram emot. Det kommer finnas saker att prata om även nästa vecka fram till valet åtminstone. Stort tack Peter Abelin, Katarina Janouch och Bo Hansson. Tack så mycket. Du bidrar enklast genom Swish eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se. På vår hemsida kan du också anmäla dig för att få mejl. Vi använder vår mejllista endast för att informera om våra program och annat liknande.